Ja, då var det dags för lite fiske igen då. Ut till kusten och fiska lite havsöring igen. Det är väldigt fint väder. Det är 3 grader varmt nu. 7:30 på morgon. Och sol, strålande sol. Ska bli fint idag. 14-15 grader ska det bli. Det blir väldigt spännande att se vad dagen bjuder på. Tänkte fiska fram till 12-tiden kanske. Så. Ja, vi får se vad det blir. Vi hoppas på det bästa. Första kastet. Magiskt väder. Helt magiskt väder. Vet inte hur djupt det är här, men det är nog inte jättedjupt. Riktigt fin då. Det här har man längtat efter. Fåglarna också tror jag längtar lite. Men det är ju som, det är lite heller och grejer det här, som jag tror kan vara fin att fiska mot. Lite grund då. Ja, spännande. Ja, då har vi bytt till en Westin 360. En röd. Röd och svart. Man kastar ju ganska långt med Westinarna. Och så snurrar de ju fint när man gör vevstopp. Det borde de bli lite sugen att hugga tycker jag. Finns ju även botten. Tror jag ska gå bort till den där viken en sväng. Se hur det ser ut där. Kan jag fiska mig hitåt igen sen. Vi provar. Alldeles lugnt på vattnet här. Ser lovande ut.
Vad har vi för grejer med idag då? Vi har min gamla Biltema-väska som jag haft i alla tider. En ny hov. Fin. En gammal rulle, Shimano. Och så har vi ett Luvias spö 10 fot. Jättefint att kasta med. Ja, vi testar. Inget hugg än så länge. Men vädret. Oj, oj, oj. Helt magiskt. Helt magiskt väder. Ja. Det är lite djupare här. Jag vet ju inte riktigt vad man ska köpa för färger och sådär, men man får testa sig fram lite. Här går ju väldigt fint i vattnet, måste jag säga.
Vilket sjukt väder. Helt magiskt. Så jävla skönt. Ingen fisk dock. Men det är tidigt på morgonen. Men vädret. Det gör inget om fiskelyckan uteblir heller. Får gärna berätta för mig vilka drag ni använder och vad ni tänker på när ni är ute och jagar havsöring. Vattentemperaturer och så vidare. Det vore intressant att veta. Kan njuta lite, sen så blir det nya tag. Ja. Tyvärr ingen fiskelycka idag. Det är inte som att meta abborre direkt. Men jag planerar att komma hit senare i veckan. Det ska ju bli ännu varmare väder. Så det blir fint. Det är ett fint ställe. Inget hugg eller någonting idag. Men det är som med fiske. Det går inte alltid vägen. Speciellt havsöringen är nog bra svår. Innan man hittar rätta ställen. Men det kommer gå bra. Till slut så. Så inte på först är lite bävjakt och sen blir bockjakt och det avlöser varandra den här årstiden. Det blir väldigt fint. Men vi ger oss för idag så tar vi nya tag senare i veckan. Hej!